Maya. Ja. Jag vill visa dig en grej. Vadå? Titta, min nya sparkcykel. Visst är den fin? Den är jättecool. Åh, vilken fin. Ja, visst är den. Jag ska pröva den. Vill du se? Ja. Wee! Den är jätterolig att åka på. Åh, vad kul. Vill du testa? Ja, gärna. Men jag har ingen hjälm. Åh, du kan få låna min ridhjälm. Den ligger där. Åh, okej. Här har du sparkcykeln. Mm. Jag har alltid önskat att åka sparkcykel. Vad kul, jag önskar mig också en sån. Åh, gör det. Ja. Okej, jag åker på tre. 1, 2, 3. Wee! Vad kul. Aj! Oj, Maja, hur gick det? Aj. Gick det bra? Oj, hur gick det, Maja? Maja, du blöder om hela din mun. Hur gick det? Oj, tappade du din tand? Äntligen fick jag ut den där tanden. Den var jättelös. Oj, vad bra att du tappade den. Ja, då kan jag ge den till tandfen ikväll. Åh, vad kul. Kom, nu går vi in och berättar för mamma. Ja, visst. Vad är det för dag idag? Just det, det är lördag idag. Vad skönt. Mia. Mia. Hon sover. Ja, just det. Jag tappade min tand igår. Jag ska gå och se om tandfen är här. Mia. Mia, låt mig sova. Vad är det, Maja? Jag ska... Vill du se vad jag har fått av tandfen? Nej, jag vill sova. Jag är jättetrött. Okej, då går jag och ser själv. Det här ska bli så kul. Åh, vad soligt det är. Så här tidigt på morgonen. Åh, titta vad jag har fått. En tjockins... Vad heter det? Tjockinslåda. Vilken fin. Nu ska jag gå och se vad det är. Titta hörni, det ser ut som att det är något i. Vi öppnar den. Ja, en till sån här blind bag. Och choklad. Kinderchoklad. Ska vi öppna den här? Vi gör det. En shopkinsbag. En shopkinskorg. En shopkins. Åh, vilken gullig shopkins. Ser ni? Det är ett tuggummi. Ett grönt tuggummi, tror jag. Vilken gullig. Tack för att ni tittade, hörni. Om ni gillar videon får ni jättegärna trycka på tummen upp. Så syns vi i en annan video. Hejdå!